Tjena allihopa och välkomna till Gaminggrannar. Yes! Äntligen Emily! Vad vi har längtat. Ja! Vi har tagit oss ända till Embracer Games Archive i Karlstad. Ja, och Embracer Games Archive är något så unikt som ett arkiv för fysiska tv- och dataspel. Och vi har det här i Sverige. Helt sjukt faktiskt. Varför har vi inte varit här tidigare Emily? Bra fråga. Men nu äntligen är vi här. Ja. Och vi ska få träffa David Precis. som är vd för arkivet. Jajamän. Och även Natalia som är chefsarkivar. Så spännande att höra dem berätta om allt det här. Ja. Vi har mycket frågor. Ja, vi vill verkligen veta allt om varför finns arkivet, vilken nytta och vad gör de, hur ser en dag ut i ett spelarkiv. Men nu räcker det. Nu Men är det du får knacka på här Emily, Yes. knacka på, knacka på. Hej! Välkommen, kom in! Tackar. Oj. Välkommen, Ja, välkommen. men tack Emily. David, hej. Hej Emily! Natalia. Ja, vad tycker du Emily? Är du här David? Ja, jag jobbar ju här om ni inte fattar det. Men jag och Natalia är ju jättespända med om att förvisa er alla som kollar och även dig då Eken. Alltså jag måste ju bara kommentera först vår Ja. färgkod här idag. Den var ju nästan för bra. Ja, Det var inte planerat faktiskt. Ljuslila idag helt enkelt. Ja, men det går ju lite lila tema här inne kommer vi. Det gör ju faktiskt det. Men oj, man blir ju direkt, vart ska man titta? Ögonen går som små tättingar och det här är ju bara början. Det är det. Ja. Men låt oss hoppa in i arkivet. Precis. Så kan vi prata mer där. Yes. Ja, nu har vi kommit in en bit till här i arkivet och det bara väller spel överallt verkligen. Men innan vi går in och börjar kika lite närmare på små och stora objekt så måste ni berätta, varför finns arkivet? Vad är det här? Ja, jag kan väl börja lite. Ja, men gör det, David. Det här är något helt unikt som vi sa innan. Det är alltså ett arkiv för fysiska tv- och dataspel. Så det vi inriktar oss på här, det är det fysiska mediet. Spelen du har kunnat köpa i butik. Alla spelsystem som du ska spela spelen på. Alla tillbehör som finns. Och då har vi lärt oss finns otroligt mycket. Du vet, allt från maracas, ljuspistoler, handkontroller. Det är mycket. Det finns väldigt, väldigt mycket. Och syftet med arkivet är att det ska vara en resurs som främjar spelkulturen, spelindustrin och spelhistorien på olika sätt. Så vi vill hjälpa forskare, skolor, utbildningar, allt folk inom spelindustrin. Så att det är en otrolig plats där vi samlar så mycket som möjligt av spelens historia på ett och samma ställe. Hur länge har ni varit igång nu då? Vi har hållit igång nu i 3,5 år, Ja, snart oj. 4 år faktiskt, har vi byggt det här arkivet mer eller mindre från grunden. Och då brukar många undra vart kommer idén till arkivet ifrån? Ja, men precis. Och idén från arkivet kommer från Lars Wingefors, ett namn som kanske många känner igen. Han har ju varit i spelindustrin mer eller mindre hela sitt liv. Började som pojk och sälja serietidningar i sitt mammas källare, vilket sen blev att han började köpa och sälja tv-spel. Det blev Nordic Games, det blev Game och det blev Embracer Group, och han har varit i spelindustrin hela sitt liv. Just det. Och alla vi kan väl relatera till Nordic Games eller Games. Om man spelar tv-spel har man ju varit där någon gång i sitt liv, antar jag. Så att under alla de här åren byggde även Lars på sig en egen privat samling. Och den blev väldigt stor. Den blev nära 50 000 objekt. Och då började Lars för, vad blir det nu, 6-7 år sedan, började tänka tanken att det vore ju bra om den här stora samlingen kom till användning, kunde fylla ett syfte. Och då kom han på den briljanta idén, ett arkiv, ett spelarkiv som främjar branschen och kulturen. Och för, nu blir det ju typ nästan 4-5 år sedan. Ja, det går snabbt. Tiden går väldigt snabbt just nu faktiskt. Så kom de här, då sattes bollen i rullning på allvar och det söktes, nu ska vi se, 3 tjänster var det som söktes då. Så jag och Natalia här såg de här tjänsterna. Jag kommer verkligen ihåg, jag satt i Dave Cave, fick upp, jag kommer inte ihåg någon som tipsade mig, jag fick bara upp att de här jobbtjänsterna finns ute. Det var nog Martin Lindell faktiskt som tipsade. Jo, men det var väl lite viralt kanske. Ja, men det var precis, det var lite viralt. Lite hype kring det. Kom ihåg att jag läste den här ansökningen och det här är ju liksom för bra för att vara sant. Det här är ju
drömjobb. Jag älskar tv-spel och jag har varit arbetsledare på lager i hela mitt liv. Jag kan kombinera båda två. Jag måste bara ha det här jobbet. Släpp allt och bara sök. Jag kommer att läsa ansökningen 10 gånger också. Men jag sökte jobbet och fick jobbet. Och lyckligaste dagen i mitt liv. Ja. Fick börja här då, och den här lokalen såg inte alls ut som den gör idag. Nej, för den är ju väldigt stylish måste jag ju säga. Det är liksom fina tyger, det är grejer, det är de här statyerna som står här uppe. Och alltså det är detaljer överallt verkligen. Vi har jobbat på det ganska mycket. Det gläder oss att höra, det får vi vara glada för. Men då började jag här för 3,5 år sedan då. Men med mig redan på resan hade jag ju Thomas Sundhede, som säkert många av er känner igen, som har skrivit de här NES-biblarna och även gjort en bok om svensk spelhistoria. Har haft och Syntax Error. Vi kan bara visa snabbt där. Mikael, vänd om här så har vi ju faktiskt Syntax Error-maskoten. Kommer du ihåg vad den hette, Mikael? Chip hette den, ja. Precis. Det är kul. Den har Thomas donerat hit, så det är roligt. Och även Hiro var ju med lite Syntax Error också. Precis. Så att han är då inköpare eller införvärvare. Letar upp alla samlingar och alla spel åt arkivet då. Så han har jobbat åt Lars innan och hjälpt Lars att hitta stora spelsamlingar. Så att det var jag och Thomas som började. Och då behövde jag ju rekrytera ett dream team, ett gäng. Och självklart om vi ska vara ett spelarkiv så behövde vi ju en arkivarie. Ja, för jag tänker ju att, så här, att bevara det här måste man ju. Det kan ju inte bara stå här nu och förstöras. För det här ska ju, vad jag förstår som, finnas för lång tid framöver. Precis. Och hur gör man det? Man gör det på många olika sätt. Alltså det är många olika aspekter att tänka på, eftersom vi primärt då vill kunna använda det vi har här, vilket också gör det lite mer avancerat. Just det. För det är det som är lite vårt motto här, att vi kallar det på svenska för bevarande genom att tillgängliggöra. Så det är det, vi vill ju kunna alltid visa det vi har, vi vill kunna spela spelen på för spelet original, liksom hårdvara och tidsenlig också hårdvara. Så hade man såna här tjockskärmar, då vill vi ha det. Var det kulmöss så är det vi vill ha, så att det verkligen känns autentiskt liksom, från den tidseran. Precis. Så det är verkligen det vi vill få till här. Och i och med det sagt, så vill vi ju att allting ska vara liksom användbart. Man ska kunna känna och se liksom de här minnena. Så vi har allt ifrån att vi ställer saker på ett visst sätt. Vi har även tänkt på att man kanske inte placerar magnetiska databärare som disketter och liknande bredvid kanske högtalare, för de har ju magneter och kan avmagnetisera. Men sen, det handlar är det handskar på alltid när man rör objekten? För min del idag skulle det vara det, eftersom jag har faktiskt nagellack på mig. Så det har ju jag också. Då får jag också använda handskar sen om vi ska. Absolut. Men annars i regel, det jag alltid har varit med om som arkivarie, det är att det är rena händer. Det är det bästa. Alltså helt nytvättade händer och torra såklart. Ja. Inga kladdiga barnfingrar. Nej. Men det är väldigt mycket att tänka på och skapa hela det här arkivet. Det kommer att komma in på lite sådana frågor snart. Men jag bara hoppar tillbaka lite. Natalia anställdes, vår arkivarie. Och även vår kameraman just nu, Mikael, arkivadministratör. Otroligt kunnig inom spelhistorien och kan jättemycket, och jättestor hjälpande hand här med att ordna och fixa och ta emot leveranser och ha struktur här i arkivet. Och så har vi även Jukka som är vår tekniska ingenjör. Just det. Vi har mycket elektronik här, gammal elektronik som behöver underhåll, fixas, och det säkerhetstänket, och även Jukka är ansvarig för databasskapandet. Så det varit vi kommer att komma in på mycket av de här grejerna. Vi förhoppningsvis får snacka lite med Jukka här i verkstaden också. Just det. Men vi började här 3,5 år sedan. Det här rummet, den här lokalen såg inte alls ut så här. Vi kan väl lägga in lite bilder från hur det såg ut från the early days. Men Natalia, jag kommer verkligen ihåg när vi var här. Nej! Det här rummet var verkligen, det var 100 pallar. Då hade vi hämtat hem allting som Lars hade då sen innan. Så det var 100 pallar här inne med tusentals kartonger. Så att, ska vi gå inåt eller? Ja, men jag trodde att du skulle säga om när vi filmade första gången, att det var det när vi stod här mellan pallarna här. Jag tyckte det såg så coolt ut med alla pallar bakom, det såg nog inte så jävla roligt ut. Och vi var nog inte så här, det var jättebra. Men då fick vi i alla fall, vi kan väl rulla in här då. Vi fick ju då såklart, är man ett arkiv så måste, nu går vi in i arkivrummet då. Wow. Är man ett arkiv så måste man ju såklart ha arkivhyllor.
Så de har det till höger här då, Emily. Ja, de matchar oss ju också. Ja. Lila. Så att du kan väl få äran här lite. Vilken gång ska vi öppna, tänkte jag säga. Men är det här liksom sån här du måste dra eller är Nej, det var ju ett svårt val vi hade, Natalia. Ja. Vi vill, arkiv för mig, typ Resident Evil och sånt där, är att man har, att man hittar, det finns ingen crank här, jag sätter upp en crank så kan man veva. Men där ville vi ha lite för att få den här retrokänslan. Ja. Men vi insåg att el är väldigt smidigt och enkelt. Testa någon gång. Det är ingen som står här nu i gången då liksom, så att jag klämmer någon så att säga. Det är bara att testa. Så det är bara att dra den här en gång, då. Dutta bara. Oj, Precis. nu ska vi se. Och då går de ju väldigt mjukt här då. Kanske inte var den roligaste, eller? Är det? Ja, det finns mycket. Ja, det finns mycket. Tomt till höger. Ja, precis. Tomt där, ja. Oj. Det gäller att ingen står här inne då. Ja, men du kan ju ta flera hyllor också. Tryck den. Hitåt då. Men hyllor var vi såklart tvungna att ha så att vi kunde få upp alla spel. Så då i början kan det ha tagit 3-4 månader. Tog vi in en pall i taget. Vi ställde den typ här. Och alla vi 4, Thomas var med någon gång också och hjälpte till eftersom man jobbar på distans. Men då öppnade vi en låda, vi packade ut och vi visste ju inte själva vad som var i alla de här. Spännande, det var som julafton varenda. Det var julafton deluxe. Det var en av de bästa tiderna i mitt liv faktiskt. Och folk som känner mig vet ju att jag älskar att är nyfiken. Men vad gjorde ni då? Då var det liksom bara få in det i hyllorna? Ja, primärt så var det ju det. Men någonting som är väldigt viktigt för oss är ju att upprätthålla det vi inom arkiv kallar för proveniensen. Och även konst och liknande. Men det är alltså vartifrån man har fått det man har i arkivet. Så därför är det väldigt viktigt för oss ända fram till snart då, att upprätthålla det här så att vi vet att den här gången eller de här hyllorna kommer från den specifika akquisitionen som vi kallar det. Så alltså, det ordet är både inköp och en donation. Så det är det. Så därför är det väldigt viktigt för oss att upprätthålla det. Men snart kommer vi att kunna faktiskt börja blanda saker och göra någonting annat. Eller blanda och kunna göra gångar snarare. För att vissa samlingar och vissa plattformar har vi jättemånga av gångarna. För att vi har olika samlingar som har haft det i sig. Så vi har exempelvis PlayStation har vi 3-4 gånger liksom. Och därför håller vi på just nu i iteration 2. Nu går vi lite sakerna på förhand men det passar bra. Vi har haft QR-koder här på varje hylla, så varje hylla har ju ett namn i vår databas. Och sen har vi också nu en QR-kod på objekten. Objektet då. Men en fråga vi ofta får är ju hur har vi organiserat allting? Och som du sa, just nu är det organiserat på vilken samling det kom. Vi vill behålla legacyn från den som har donerat eller sålt till När ni pratar samlingar, för jag tänker så här, alltså samla då all världens tv-dataspel, fysisk form så att säga. Det kommer ju ta ett tag, tänker jag. Ja, det är ju ett evigt uppdrag vi har och nästan ett omöjligt uppdrag också. Men vi säger att vi vill ha ett så omfattande arkiv som möjligt. Och det otroliga med det här är att otroligt mycket då finns samlat på ett och samma ställe. Och finns det här någon annanstans i världen? Vad vi vet finns det inte något liknande ställe som har hela världen som scope. Vi vet om att det finns arkiv som har kanske Hollands egna spel som fokus. Men vi har verkligen hela världen. Och det öppnar upp otroliga möjligheter då att allting finns på samma ställe. Och då har vi kommit en ganska bra bit på vägen. Hur många objekt finns här idag? Nu närmar vi oss 74 500. Ja, men det är faktiskt är det just nu. 74 500 objekt finns det här. Men ska vi se på alla världens spel så snackar vi många hundratusentals spel till. Men jag tänker också när man köper in då har jag förstått som att ni gärna köper in hela samlingar. Dels för att ni då vet att samlaren har ju redan då sett till att det är komplett så att säga. Måste ju vara en fördel mot att sitta och plocka ett spel här, ett spel där, ett spel där. Ett spel här och ett spel där. Ni ska ha koll på att det är komplett så. Det är de optimala inköpen så att en samlare har gjort det hårda. Vi kan nästan kolla in någon gång här lite ändå. Det är väl här vi har några kompletta samlingar, va? Ja, vi har väl japanska Mega Drive och sånt. Och det är såklart om det är ett helst till ett spelsystem vi knappt har något spel till det redan innan. Just så är det ju jättebra. De 3 nyaste vi fick in förra veckan. Komplett amerikansk Nintendo GameCube, komplett Nintendo 3DS och komplett Nintendo Wii U. Vi kan kika på dem också här sen om vi känner. Men nu rör sig hyllorna. Här är ganska många tomma hyllor faktiskt. Just den här. Vilket vi är glada för. Det finns plats för mer. Men kom här Mikael, ska vi se. Du kan också komma här. Jag har ju sett det här så mycket. Men här direkt till höger har vi när vi säger komplett här nu så får vi göra in en situationstecken. Troligtvis en titel av varje spel som är släppt. Och här har vi då jag tror vi har till att börja med har vi väl ungefär 60 kompletta samlingar om jag inte missminner mig. Och här är då en version av varje spel som kom till Sega Mega Drive i Japan. Otrolig samling.
För det där är ju lite missuppfattning ibland när ni säger kanske samla precis. så stor omfattning som möjligt. Men världens alla tv-spel, om man säger det lite slentrian, att det är inte alla tv-spel. Nej, det är en av varje titel. Annars hade det... Men sen kommer ju många spel i olika varianter. Ett spel kan släppas i Tyskland och har då kanske tysk text på framsidan. Då vill ni ha varje utgåva så att säga. I första prio nu är det egentligen att ha en utgåva av spelet, men på sikt är det ju att vi vill ha även olika varianter som vi kallar det. Men nu står det ju här, det är ju liksom, alltså det här, här står det lite med skyddsboxar. Precis. Och det gör det inte här. Vad är tanken där då? Natalia svarar egentligen bättre, men jag kan testa att svara lite. Men i arkiv vill vi gärna inte ha plast och andra saker som påverkar, eller hur Natalia? Så att den här samlingen kom inboxad och den har vi inte hunnit hantera. Men den kommer boxas av med de här skyddsboxarna. Okej. Så det är bättre att förvara det, eller bevara det genom att inte ha kvar. Det är det för oss långsiktigt, så är det ju det som är det viktiga. Vi tänker inte på kort liksom, att vi kommer att ta ut dem hela tiden och så, utan vi tänker på att de ska stå väldigt länge. Det är det som är det är det som kommer hända mycket av spelen. De kommer stå och vi kommer ta ut dem när de behövs. Och därför, för att de ska må bäst, så är det faktiskt att ta bort plasten. Egentligen är plast en ganska komplicerat alltså material, för det finns så många olika sorters plast, men det finns även plaster som påverkar varandra och så. Och det är faktiskt jätteavancerat. Plast är verkligen svårt. Men det är också väldigt fint att göra saker. Men det sätter själva bevarande aspekten på ett lite mer komplicerat plan. Det blir lite annat. Jag kan bara visa, jag har inte exakt koll på, men de här är väldigt ovanliga vad jag har lärt mig. I japansk utgåva, Maximum Carnage, Judge Dredd, Virtual Bart och Foreman for Real. Jag tror inte det var kanske många japaner som köpte just Foreman for Real kanske, men jag tror de här är bland de ovanligare spelen till det är lite känt att gaminggrannen kan välta ner lite spel. Ja, men det får vi inte göra här. Nej. Hur går det Natalia för David här? Jag ska inte säga något. Det har väl hänt någon gång såklart, det är det faktiskt. Men annars bakom er har ni också... Ja, vi ska se. Kom här Mikael, vi kan nästan komma in i gången. Det kan vara mycket att ta in, det har vi märkt när vi har besök. Nu har du varit här några gånger Emily, men att det är nästan för mycket att ta in för att förstå. Men vi kan snabbt bara ge er en uppfattning. Här har vi ju europeiska samlingar, alla Xbox Original spel. Amerikanska, tack Natalia. Och sen övergår det fint här till alla Xbox 360. Det var en konsol du och jag spelade otroligt mycket till. Ja. Och där finns det ju väldigt mycket spel som vi ser här. Det är båda de här hyllorna. Och sen övergår vi till något som vi också älskar, Nintendo Wii. Ja. Den vita, vad ska man säga, den vita spelen, där bara är vita fodral. Och det, vad är det nu igen, Mikael? Är det 1400 någonstans där? Närmare på amerikansk Nintendo Wii. Men här ser jag lite nyare grejer också, va? Eller hur? Ja, och det är väl också så att ni får en del donerat också, även från företag som, som skapar, för det är ju att ni försöker få tag på det gamla som redan har släppts såklart, men sen släpps ju hela tiden nya spel som ni såklart vill få in i arkivet också. De är ju minst lika viktiga tänker jag att bevara och få till. Men Jesus, vad det här tar plats. Ja, det är alltså, det är också och då är det både för liksom Switch och det är för PC och det är för PS4 här liksom. Då är det ju en av varje. Så att det tar verkligen plats. Ja, men vi får väl fortsätta titta runt lite. Ja, nu är vi ute ur gångarna. Vi kan, här ska vi se. Här finns det finns hur mycket som helst jag skulle vilja visa, men vi kommer inte hinna allt idag. Men de här tre, vi kallar det block, eller block, är det ett ord? Ja, där. Block 2 och block 3 är i huvudsak spel och tillbehör och lite mindre grejer. Wow, jag måste bara visa den här gången. Kom här. Ja. Oj. Det här är en av de sjukare hyllorna tycker jag. Nej, men gud, titta. Här är alltså bara handhållet egentligen. Vilken candy store. Och det här är liksom långt från allt som finns. Men det är alla olika eller alla ska jag inte säga, väldigt många olika. Pikachu, 3DS:er och... Den är jättesöt. De här är helt 2DS:er är väl här va? Otroligt Pokémon. Hur många olika utgåvor det ändå kom i. Här har vi någon pink 2DS. Det finns massa olika. Vi har väl den här också jätteovanlig. Earthbound 3, eller Mother 3. GBA. Deluxe box. Väldigt, väldigt fin. Med en special GBA i. Ja, det finns... Ja, den här är helt... helt mindblown. Ja, verkligen. Vi har väl även den, vet du det? Kommer du ihåg den här Mikael? McDonalds DSen. Lådan som du pekar på. Den? Eller den? Den. Vi måste bara visa den. Se om det är rätt. Ja, där är det. En lång historia kort.
Den här är väldigt unik. Alltså nu ska jag säga, DSi är det väl va? Ja. Med McDonalds-logga som vi ser. Och McDonalds hade en grej att de ville lära sin personal hur man gör hamburgare. Och det här var alltså före smartphones-tidens tid kan man säga. Så det var en väldigt smart idé, lite före sin tid, att men vi gör typ som ett spel /app där man kan lära sig hur de anställda ska göra matlagning och sånt. Så då skickades det ut en massa McDonalds med en speciell kassett då, för att lära personalen. Sen var det väl att det försvann bort ganska snabbt när jag förstått rätt. Och då skulle alla skickas tillbaks, men några har ju levt vidare och överlevt. Och vi har en av dem här då i... Men också kassetten? Jag tror inte vi har kassetten faktiskt. Men... Den är ganska... Den om är någon väldigt har där hemma så hör av till Embracer Games. Ja, men det är väldigt cool rekvisit. Ja, vilken... Emily, du kan få äran. Vi ska in till gång 3. Och då håller du fram... nu är det mycket tjockare här ju. Den ska du in i. Precis. Den ska in i. Då får jag trycka bort den här då, tänker jag. Så nu är vi lite bredare hyllor för att få plats med, vi kan ju kika där lite så datorer och skärmar och allting. Commodore och allt. Och känner man mig så känner vi till att jag gillar skärmar. Och bland det första kommer jag ihåg som vi såg var ju faktiskt den här Sharp SF1. Det är ju en av, vet du det? Och jag brukar ofta få frågan, finns det något här jag själv skulle vilja ha? Det här är en av de grejerna. Det är alltså en Sharp SF1, det är alltså en tjock-tv inbyggt med en Super Famicom. Så du har verkligen sett i kassetten här, på, av och sen är det kontrollportar där. Ska vara väldigt bra bild eftersom det är inbyggd RGB direkt in. Och vi har inte bara den lilla. Vi har även storebror här. Jag tror den här är väl typ 14 tum och den här är väl lite större, 20-21 tum. Lite större bara. Lite större. Men hur har ni fått tag på dem då? Liksom, mycket av de här coola grejerna den här gången, eller allt härifrån faktiskt. Allt i den här gången är från samma person. En person i Österrike. Vi kallar det för Österrike-samlingen. Han hade samlat i 30 år. Wow. Och hans källare, det var det första jag fick se när jag började på arkivet, var att Thomas Sundhed hade varit där då och filmat hans källare och jag trodde inte det var sant. Så han har samlat i 30 år. Vi brukar säga att samlingen ägde han mer än vad han ägde samlingen. Han behövde bli av med den. Så att häftigt att det kommer till nytta till ett sånt här. Kom Emily, får vi visa här. Min favorit står faktiskt bredvid din favorit. Precis, jag är lite twin. Ja, precis. Det här är en PC Engine inbyggd i skärmen då. Så du har dina Hue cards där och du kan... Men den här har jättesöta små högtalare som man hänger på sidan så det ser ut som en liten... som ett litet djur. Ja, det ser jättesöt ut. Ja. Jättefint. Men som sagt, det är mycket att ta in och vart du än kollar här Emily så ser du ju helt det är så otroliga, varför inte ett Time Crisis. Vi har ju även, det här är ju väldigt coola grejer tycker jag som vi också fick med här då. Oj. Det är ju dels Nintendo, det är kanske svårt att se här men vi får göra vårt bästa. Nintendo M82. Butiksdemoställ. Här har vi Super Famicom Box som var främst för hotell i Japan. Där du kunde väl köpa / hyra nyckeln för on-off så var det väl 7 inbyggda spel eller någonting här. Här är också någon sån här hotellbox av Mikael. För Famicom-kassetter som dessutom ser ut som europeiska kassetter med gul, lite annan grå färg. Den är väldigt cool. Det är något snyggt lite dammskydd att lägga över. Ja, det är väl Amiga eller vad är det? Amiga 500. Det är så 80-tals. Så snyggt. Väldigt snygg. Ja, herregud. Ja, här kan man lätt förkovra sig. Är det du David som har varit här lite också? 760, jag kan inte, sajten spelar Byter ring. Och skoltyska kommer fram lite. Tyska ringrostar känner jag nu direkt. Men Big Box Metroid, vi har massa mer Big Boxer borta till Super Nintendo. Men det var lite här. Ja, det är galet. Wow. Ja, vi kan nästan gå varvet runt här lite snabbt så ni får en liten inblick. Och det är arkivhyllorna såklart, det är där vi... Något måste vi alltid fightas med är ju plats. Ja, det är det verkligen. Som sagt. Men det är ganska högt i tak här i alla fall. Ja. Det är ju så att ni behöver stegar här också. Ja, vill du prova stegen kanske? Ni hade aldrig tanke på att ha en sån här bibliotek som den som har... Ja, så man kan verkligen så här åka med. Det här är ganska smart då, för att när du inte står på den så går den rulla. Men när du står på den så blir det vikt. Precis. Men kan inte du ta ner något spel där uppe? Vi ser. Men det här kan vi säga är ju faktiskt en unik samling också. Ja, får vi se, där. En utgåva av alla originalsläppta Nintendo-spel i Europa. Titta. Pac-Man hittar vi. Pac-Man. Och det är väl ungefär 400 spel som kommer i Europa. Barbie också.
Och det är väl också det vi sa med komplett samling beroende på hur man räknar. Det kommer ju även nya spel idag till Nintendo 8-bitan. Men det här är alla spel som släpptes under sin levnadstid får man väl säga. Både officiellt och vissa mer inofficiella. Ja. Men även en dansmatta här i box är ju väldigt charmig tycker jag. Ja, just det. Ja. Det här är ju ganska ovanlig, eller väldigt ovanlig får man väl säga, i Donkey Kong Classics. Men det är väl just en, vad säger man, SCN-utgåvan här som är... Och svarta serien har vi där också. Alla små. Hur är ni liksom med skick och så på grejerna? Är ni noga med det eller gör det ingenting att det är lite lösa flärpar och lite köttfärsfläckar och allt vad det kan vara? Jag skulle förstås säga att vi behöver absolut inte ha toppskick på grejerna. Nej. Det här skulle jag säga är ett perfekt skick. Vi vill gärna att det har varit lite slitet, har fått lite kärlek. Det har liksom en liten historia kring sig då. Spelen ska ju komma till användning här så där är det väldigt ointressant för oss att ett spel är 10 av 10 i skick. Men sen är det roligt att kanske se lite minnen av att någon faktiskt har använt det. Alltså man kanske ser en prislapp på utsidan, man kanske ser någon så här lite egna kartor och fuskkoder eller vad det kan vara. Sånt är roligt att verkligen kunna koppla det vi har till människan. Går ni även igenom såklart när ni får då en samling, ni börjar packa upp, kollar så att vad som ligger i? I dagsläget har vi inte gjort det för det är så mycket, men det är någonting vi planerar på att göra till nästa iteration, så vi kallar det för iteration 3. För iteration, så att man förstår, det är när ni lägger in det i databasen. Man kan säga att det är som en omgång 1, omgång 2. Och det kan vi förtydliga. Omgång 1 var att få in allting in i vår databas som vi nämnde lite i början. Så alla 74 600 objekt finns sökbara i vår databas. Men då med begränsad information, att det är titel. Och då bygger vi på den här informationen för varje varv. Och nu som jag talade så är vi i omgång 2 och då lägger vi till bilder på varje objekt och även en etikett på varje objekt så vi kan hitta och ha koll på dem. Så att där har vi kommit väldigt långt också. 46 000 och sånt här tror jag av de här 74 000 objekten har blivit fotade av bild då. Så att det... Och det, men det gör ju ni också liksom. Ja, så vi tänkte väl att du kan få äran här. Men jag hörde ju att Lars Wingefors la in nummer 1. Hörde jag. Så då tänker jag att jag får lägga in nummer, vart är vi? Ja, där vi är då just nu. 40 000. Men vi kan nog tillplocka någonting för det här borta så du får... För jag ska säga att jag har lagt in ett spel i arkiv. Du har ändå gjort ett litet avstamp här. Det skulle ju faktiskt kunna göra både iteration 1 och 2. Precis. Ja, för hur när ni har kommit till kapsen, som ni kanske gör någon gång med då alla iterationer nu, för nu får ni ju vara lite picky med informationen ni lägger in då, och ni får in då en ny samling, då är tanken att ni lägger in allt på en gång då. Då blir det iteration 1 och 2 och sen håller vi Natalia och Jocke huvudsak på att planera för iteration 3 och då kanske vi kommer mer öppna upp varje spel, för det har vi inte ens gjort än. Kolla att är allting i, vilka material är det i, är det frigolit, är det olika kemikalier som kan reagera med varandra så att vi vet vilka insatser vi ska göra sen. Men det har varit, vad kan vi säga där när vi pratar om det, att när vi börjar här alla vi från början, vi hade ju massa olika tankar vad man behöver göra och måste göra. Det finns otroligt mycket mer att tänka på än man kan tro i första anblick och skapa ett sånt här ställe. Men vi har tagit en sak i taget och liksom vet om att det här borde vi göra, men vi kan inte göra allt samtidigt. Så vi har liksom gjort det stegvis. Så att, jag tänker vi ska ju titta mycket mer här. Om du nämnde Jukka. Var det Jukka? Ja! Ja, det är nog i verkstaden. Kan vi inte gå och kolla i verkstaden? Jo, men nu har det gått en liten stund. Vi har förberett lite här på kontoret. Det är lite där kiosk, butiksflagga här också. Ja, den är otroligt charmig. De är annars svåra att placera liksom sådär, men här passar den ju perfekt. Härligt, kul att höra. Men kom in till kontoret här. Wow. Välkommen in. Wow. Oj. Det är inte alla som har ett sånt här kontor. Ja, det är mysigt där faktiskt. Herregud. Så här, av de här större samlingarna så fick vi med ganska mycket skyltar, reklammaterial. Jag tror mycket av det här är från Sundhöjdes, Mikael, de här Game Gear. Det är ganska roligt där, inget vanligt tryck- och pipspel. Jag ser, ni har ju lite, jag vet ju Mikael gillar ju Sailor Moon, det är lite sådär nischat. Jag ser David här. Gillar det nog en underdrift. Ja, okej då. Jag ser ju mycket Super Metroid här bland annat. Och jag måste bara, kolla, det här är liksom äkta Sega-reklam. Rocket Knight Adventures och Flintstones. Ni ser att det är en lite stenålders Mega Drive där med träknappar liksom. Natalia här. The Longest Journey förstår jag är ett favoritspel. Ja, det är det. Och så tycker jag om lite Evil Dead, där har jag, men även uppe har jag lite annat jag gillar att åka med. Och lite Computer People tycker jag är. Och Doom gillar du också. Doom gillar jag väldigt mycket också. Den här är också otroligt fin, Nintendo 64-skylten. Nu är det inte påslagen just nu då, men det är sån här fiberskylt. Och den här,
Ja, den Fattar där, du hur ja, jag snygg såg. Den är? var ju så, sjuk. det är alltså en NES-bundle med Turtles 1 då, till NES. Spanien, Mikael, eller vad är det? Något sånt. Storbritannien och Spanien fick bara den här. Och den är ju, måste ha varit varje barns dröm att fått den där. Vad har Jocke här då? Lemmings kanske är någon som uppskattas. Och ett av Jockas favoritspel är Spacer. Vi kan se om Jocke är här förresten. Får han sitta här bak eller? Ja, han sitter här. Vi kan gå in, men Natalia förbereder åt dig här, Emelie. Ja, så jag ska få lägga in ett spel. Du ska få äran att lägga in ett väldigt bra spel här. Men här, oj, nu har vi till area här. Här är vi kanske lite work in progress, så säger man. Och här har vi Jocka med verkstaden och även lite backlager med allt möjligt. Oj. Så här när någonting behöver fixas och lagas. Jaha, nu får vi se. Oj, nej men gud, titta här. Oj. Här ser vi en väldigt luddig kondensator då. Den kommer från vårat D-motorn, original Xbox då. Kolla snabbet som ligger där. Så ska de inte se ut. Oj. Och då kan man ju testa liksom också och se vad det är för något som händer genom att droppa på lite etika. Så ser man att det här börjar bubbla och ha sig. Gud vad satisfying. Ja, det här är väldigt kul att kolla på faktiskt. Så där ska man ha hemma. Precis. Så det här måste vi helt enkelt rengöra och få bort så mycket som möjligt. Det kan ärga både liksom banorna och allt möjligt annat. Man kan om man skymtar, jag vet inte nej, jag kan nog inte nå den. Men om man skymtar så kan man se att ärgningen har börjat flytta sig neråt också. Så att nu börjar liksom kretskortet ta skada också. Så nu är det dags att ta bort den. De här är lite ökända. Det kallas för en supercapacitor. Alltså det är en kondensator som är mycket starkare. Och de använder den här istället för ett batteri. Kan man säga för klockan. Så den ska putsväck nu. Så då måste jag klura ut vart den ligger någonstans. Där har vi den. Och då använder jag lite diverse olika verktyg då. Nu har jag gummihandskar på mig. För att det här är ganska elaka ämnen det handlar om i dem i slutändan, så bättre att vara försiktig än inte. Gud, man förväntar sig nästan en explosion här. Ja. Vissa kondensatorer kan poppa som popcorn faktiskt. Nu måste vi nog på med lite. Ärgningen har gått lite längre än vad jag hade förväntat mig. Så vi lär nog på med lite nytt lödtand tror jag. Gud vad spännande. Hur kommer det sig att du kan allt det här Jocke? Alltid varit pillig av mig, tyckte om att laga saker, går i familjen kan man väl säga. Och sen läste jag elelektronik och jobbade även för Ericsson då. Perfekt. Och var duktig med databaser. Så att, ja, det är lustigt när jag, Mikael, Natalia och Thomas var anställda så saknade vi dels någon som hade den här kompetensen med elektronik och även någon som hade kompetensen med databaser. Så Jocke var ju som skänk från himlen då. Liksom. Ja, nej, men lite utav en mångsysslare. Men som sagt, i huvudsak jag slutade ju att löda professionellt när de flyttade fabriken till Ericsson flyttade sin fabrik då. Och tillverkning. Och jag trodde inte jag skulle göra det här professionellt. Jag förstår det. Så. Ja, men Jocke är en väldigt bra fråga. Jag har frågat när någonting är trasigt hemma eller något. Ja. Som man får lite så här tandläkar-vibes ja, visst får man. Det var den där kragen som saknas liksom. Ja. Lite bråkig ändå. Men den börjar ta sig. Snart har vi den frigjord. Så ja. Det är så. Nu var den borta. Jajamän. Så nu har du säkrat den här precis. kretskortet eller vad det nu heter. Det blir lite städning efteråt då. Som ni ser, det ser inte jätteglatt ut just nu. Just men lite rengörning så ska det nog bli prima det här också. Den här hamnar i garbage. Ja. Vi kan ju säga det är ju, vet du det. Vi har ju mycket gammal elektronik och datorer, konsoler från 70, 80, 90-tal. Det är inte bara att sätta i kontakten och hoppas att det funkar. Nej, just det. Där har vi Jocka då så att vi kan kolla grejerna innan. Innan det smäller. Och när vi väl testade så gör vi det under säkra förhållanden. Vi hade till exempel en Magnavox Odyssey som är vårt äldsta objekt från 1972. Där fick vi kolla liksom att allting var i sin ordning innan vi jag kan ju nämna, nu när du säger det, jag hittade precis, här borta. Nu jag säger bara virrigt. Här är Magnavox Odysseyns strömkälla. Den dög inte. Den var helt, den visade fel värden.
Så liten alltså? Ja, jäklar. Och sen är det amerikansk plugg på den också. Just det. Så den här är inte den här europeiska vi har. Så den var out of spec, så då bytte vi ut den mot den modernen. Och sen snodde vi pluggen från den för den var lite udda. Och där har vi även, det finns ju jättemycket vi kommer att behöva göra. Precis. Då har vi tagit fram en plan framöver för att vad är det mest kritiska. Liksom. Just det här dokumenteras såklart också i databasen och så vidare. Precis vilka kemikalier jag använder och så vidare. Och den här kommer också läggas tillbaka in i förvar sen också när vi hittar på en bra rutin för det. Just det. Därför bor den på min bänk här tills vidare. En annan grej vi också får frågan är att som sagt det är väldigt mycket att tänka på. Men något vi gjorde här, nu så det är ett år sedan blir det faktiskt. Det var att vi har ju batterier i massa grejer. Och då hade vi något vi kallar för batteridagarna. Där vi tillsammans gick igenom. Ja, det var faktiskt då snackade alla det är inte så här rensa team som är liksom rensa batterier. Ja, men det var öppna alla Gameboys, alla PSP, alla tillbehör ligger det batterier i och få ut allting liksom. För batterier kan ju svälla, läcka. Ja, det kan ju förstöra. Ja, det är ett praktexempel bakom dig i lådan högst upp där. Där är det ju en som är riktigt ärgad. Och det var batterisyra överallt på honom. Och jag vet inte, jag tror hon har badat i en saltsjö eller någonting. Just det. Nej, den blir intressant att laga. Gud vad spännande att få se lite hur det här går till också. Jajamän. Och så har vi det är monitorer och det är lite allmänt sånt vi inte har hunnit handskas med riktigt. Just det. Men vi har ju en Stormtrooper står där och vaktar. Mycket bra. Så jag vågar inte gå förbi den. Det är någon laser där som aktiverar den eller någonting. Ja, ska vi se. Ja, men vi kan. Natalia, har du tv? Hon inte? Jo, jag har tv-kockat lite. Men jag har gjort platsen redo. Så det här är ditt kontor då, David? Ja, här sitter jag. Det är högt. Där sitter jag högt. Jaha, nu har vi ett Wii Sing här framför oss då. Japp, till PS4. Just det. Så då tänkte jag det här är vår placeringskod så vi vet att den är då, vi kommer lägga den där på R20B3S7. Så den här ska ut i arkivhyllan? Precis. Alltså. Och Natalia har redan rekat vart den ska stå helt enkelt. Så det är den som heter Current Location där det står. Det där har jag redan tv-kockat. Oj, nu råkar jag dubbelklicka här. Det är lugnt. Där kan du skriva då R20 bindestreck B3 bindestreck S7. Och där kommer den upp. Den kan du klicka på, då är det verkligen så. På den. Och sen objektnummer får den per automatik. Det är i löpnummerordning så det behöver du inte bry dig om. Nej. Men däremot object category, där måste vi skriva in. Oj, gud, den här musen är ju... jag jobbar på kommun, det är inte så här. Jag vet, jag också jobbar på kommun tidigare. Och det här är lite special, för det här är inte bara ett spel utan det innehåller också det är ju mickar i här. Precis. Så då är det inte bara game utan det är något som vi kallar för game bundle. Så du får... Då kan jag bara skriva game bundle här. Och precis. Fan vad snabbt du greppar det där. Ja. Och sen plattform, det här är ju Sony PlayStation. Sony PlayStation och då ska vi välja 4 då. Liksom. Ja. Och nu kommer det då. Nu kommer det. Wii Sing. Det låter som en Pokémon. Nu måste jag tänka att det är ihopskrivet här va? Eller är det mellanslag? Vad skulle du säga? Jag skulle säga att det är ihopskrivet. Ja. Ihopskrivet. Men du kan göra stort rätt där. Precis. Så där var det lite snyggt. Och type, det där är vilken typ av titel där. Och det här är originaltitel. Så då kallar vi det för game title. För det finns massa olika typer av information. Och vi gör ju det här för att vi ska lättare kunna söka sen i databasen kring titlar eller vilket område vi vill veta. Är databasen öppen att söka? Skulle jag kunna gå in som privatperson och söka? Inte än, men så småningom så faktiskt jobbar vi på att göra en viss del återsökningsbar på webben. Men det är ett arbete som pågår och förhoppningsvis inom en någorlunda snar framtid. Vi vill gärna dela med oss av vad vi har så att alla kan se vad som finns i. Och det kommer folk kunna se det här då, Emily. Ja, precis. Yes. Och frågan nu, språk kan vara lite avancerat för det här kan ju vara på massa olika språk. Så då kan vi, men det är ju primärt på engelska. Men det, ska jag ta det? Kan jag ta det nu. Och physical format är då att det är ju en skiva. Men det är väl vad är PS4? Det är väl en Blu-ray? Blu-ray borde det vara va? Ja, är det Blu-ray jag ska välja då alltså? Eller är det disk eller vad ska jag... Ta Blu-ray. Jag får med att vi har det som... just det, Blu är det bara B du. Så.
Och sen region kan man skriva också, men viss information kan ibland vara svår att utläsa i första liksom koll, för att än så länge tittar vi bara på utsidan. Vi öppnar ju inte. Nej, ni öppnar inte och börjar gräva. Precis, liksom, men det är bara man kan se det lite någonstans, att det kanske står. Här kan vi se att det är engelska, franska, italienska, tyska och så. Så man kan ju på ett sätt kanske räkna ut att det är kanske... Men det är något vi har valt att inte lägga för mycket tid på. Så skulle vi sitta och granska varje objekt, hade de här 74 000 objekten tagit. Men i alla fall är det PAL då? Ja, alltså. det räcker som nu. Precis. Ja. Och sen eftersom det är faktiskt 2 mickar så kan vi skriva i notes att det är contains 2 microphones eller något sånt där. 2 microphones included. Och det där är information vi sen kommer att flytta ut till andra i iteration 3. Räcker det med bara to mix? Ja. Eftersom det står så, tänker jag. Det blir bra. Included. Precis. Så. Och nu kan du egentligen spara. Oj, och kan det jag bara är stänga ner det här då? Ja. det är bara. Som kommer där. Och där uppe kommer du se en liten, disketten disketten. Yes. Och så är den Yay! sparad. Så du har gjort... Då ser vi objektnumret där. Precis. Där. Men kan man gå och ställa in det här på en gång då eller nej? Ja, måste vi göra. Men ska det på etiketter och grejer eller? Det kan vi göra vid senare tillfälle. Jaha. Eller vill du gärna eller? Spoiler! Nej, jag skojar. Ja, men det är inte lätt just för vi måste fixa en speciell etikett. Var ska den här in nu då? Ja, följ med antagligen. Här. Ja, nu måste Här vi ha har vi den här. med post-it-lappen. Precis, då vet vi exakt. Går vi som ett lämmeltåg här allihopa? Ja, yes. Tala om lemmings. Precis. Nu har ju såklart varit i din gången. För det, så det är den här som är öppen, det är nummer 20 Ja, då. den är öppen till mig. Ja, det kan vara så att jag var här för några minuter sedan och räkade. Och det här är ju en row, det är hela den här öppningen så att säga. Så alla hyllor så står det här R20. Sen B står för Bay och den sån här hyllsektion. Så det här är Bay 3. Och sen S står det för shelf. Ja, och då är det själva hyllan och Precis. då var det ju 7:an här då. Och där då ska vi ju in... Nej, det är den ovanför. Precis. Ja, För det är en egen... Den har en egen. Oj, vilket håll ska man ställa den här? Så där brukar vi. Så. Ja. Då är det första in där då. Precis. Men här finns det mycket donationer och så. Gud vad roligt. Ja, vi kan nämna när vi ändå är här, det otroliga donationer vi har. Limited Run Games är ju en del av Embracer Group. Oj, och de ger oss en kopia av i stort sett allt. Så här är alla, bara här hade vi kunnat en video i typ 2 timmar. Men det är verkligen en kopia av alla deras spel. Så det är, och de står väl typ i nummerordning här också, Mikael, om jag inte minns mig. Och även alla ska jag inte säga, men väldigt många av alla PS4-spel. Jättefina sådana här specialutgåvor. Och Jurassic Park, precis, Rodland. Jag tror vi har en mer coola, mycket, här alla. Ja. Kontravisioner, versioner och även här, de här är ju kolla in det här Emily. Ja, jag håller i dem. Här, soundtrack på Turtles-spelen, både till CD, Oj. det är Game Boy-spelen och Radical Rescue, och så även på kassettband här. Wow. Vi får nästan visa våran stereo-hylla här sen också. Jag såg lite mer som vi borde lägga in där sen nu som har... Ja precis, vi får byta alla musikmedia till den bänken här framöver. Men sagt, det är mycket vi vill göra. Vi kan väl nämna det också att vi håller på nu i iteration 2, sätter etiketter på allting. Och när vi har gjort det så börjar det stora arbetet med att då kan vi flytta runt allting. Sammanslagningen! Sammanslagning. För då har jag allting en etikett på sig, vilket gör att vi har koll på historiken. Om du donerar något hit och objektet har ett etikett på sig så vet du att det här spelet fick jag hem. Så när allting har en etikett på sig, då kan vi börja flytta. PlayStation 4-spel vet jag vi har på flera olika ställen. Vi kan flytta det till samma, kanske göra en PlayStation-gång, en Nintendo-gång, en Sega-gång, en PC-gång, en Commodore-gång. Amiga-gångar har vi redan. Ganska många. Amiga-gånger har vi redan 2 stycken av här. Så att, ja, det är mycket. Så att det är väldigt spännande. Coolt. En fråga vi ofta får också är ju inplastade spel. Hur gör vi med det? Så vi nämnde väl det, så skicket inte, vi vill inte ha trasiga spel och vi vill inte ha 10 av 10, men någonstans där mittemellan. Och inplastade, vi vill att spelen ska komma till användning och fylla ett syfte. Så inplastade spel är vi inte jätteintresserade av, men vi har stött på väldigt många av dem. Och då tar vi av plasten. Då plastar ni av dem? Ja. För plasten krymper, det blir som ett mikroklimat. Vi har många exempel, nu kanske har vi nog inte kvar något exempel här. Vi hade någon vi såg häromdagen, men herregud, vart var den? Det var riktigt tråkigt. Men det är plasten krymper ju med tiden och stryper spelet. Så att det verkligen... Varav namnet också, krympplast. Ja, med tiden så vi har haft många praktexempel. Nu har vi nog tagit bort plasten på alla för att rädda spelen. Ja, precis. Hela raden där med Nintendo 64 var
Men jag har lite gammalt videomaterial jag kan klippa in här. Där man i alla fall ser att kartongen verkligen... Ja, scenen! Ja, alltså jag vill inte avbryta dig, men wow! Sätt dig! Oj. De är väldigt sköna. Vilket ställe! Och här har vi då, som du ser, en scen. Är det här ni tar eftermiddagsfikarasterna? Ja, men det händer. Eller kanske några videosamtal. Och när vi hade invigning, större sammankomster. Vi har haft mycket skolor på besök och forskare. Då kanske några av oss står och informerar om någonting och då står vi på scen och de brukar stå eller sitta framför scenen. Riktigt snyggt. Där. Så att vi har ju kameror. Ljusskylt också. Ja, en Embracer Games Archive ljusskylt. Det var vi tvungna att ha, David. Ja, det känns som att... Det var ett måste, kände jag faktiskt. Så den vart vi väldigt nöjda med. Verkligen. Men här på scenen har vi ju tänkt att mångfald tänkte jag säga. Så mycket som förhoppningsvis kan nästan alla som sitter här känna igen någonting. Så det är från olika tidserer och olika genrer och... Men även sånt som är lite ovanligt så att man blir lite nyfiken. Så att det inte bara det här... Du måste man visa känner det. Igen. Natalia har ett objekt som man brukar visa. Så jag tror du kommer att gilla. Du måste, jag vet inte, men jag föll för den här kartongen här uppe. Det var liksom den, det jag den. såg. Den är ju svår. Loopy. Ja. Den vet du såklart jättemycket om, för den var ju superpopulär. Nej, det var den inte. Nu är jag lite kort, så jag kan inte ta ner den. Och jag tittar på David. Oj, vilken stöt. Ja, faktiskt. Men Casio Loopy, när man tänker Har Casio... ni elektricitet i hyllorna som ni ska... Det är mattarnas fel. Men shit, kolla. Men Casio, då tänker man kanske klockor, miniräknare, syntar och så vidare. Just det. Men de försökte på sig att göra en konsol, och som ni ser, det är fina hjärtan och roliga färger. Så det var ju lite mer riktat till tjejer. Sig till, unga tjejer. Och det som gör den här... baksidan här också. Ja, den är fantastisk. Och här kan man se lite det som är syftet med den här konsolen, för det är ju en liten skrivare och så här fram, så man kan skriva ett klistermärke. Så det är mycket det som är syftet med konsolen, att du ska kunna skriva ut dina egna. Så du får den här. Färg! Ja, i färg! Jag ser fram emot vad pratar vi för årtal här? Ja, när var det? Det har jag kollat upp, men den ligger någonstans i 90 90-tal känns det som skulle jag säga, eller? Tidigare delen. Precis. Ja, svårt att säga. Ja. Och släppte i Japan då, eller? Ja, den släpptes inte mycket fler platser på jorden, tror jag. Här får väl Jocka någon dag så gör vi den där skrivaren. Det skulle vara jätteroligt. Det skulle vara jätteroligt att skriva ut våra egna klistermärken. Precis som jag är sugen också med, nu har vi inte visat den, men Gameboy symaskinen. Det skulle vara jätteroligt att sy som en liten tygpåse bara så, men jag vet att jag har sytt den på liksom att det har varit Nintendo symaskinen, Gameboy symaskinen. Det skulle vara skitcoolt. Vi kan nu blir det snabbt här bara, men det här är ju Divers 2000, en Sega Dreamcast TV med inbyggd Dreamcast i sig. Även lampor på sidan och det ser ut lite som Sonics huvud. Oj, vad skimrig den här var. Ja, det är Collector's Edition som kom i, nu ska vi se, det här är väl amerikanskt, det är jag ganska säker på. Och då är det faktiskt en kartongskiva påklistrad på här liksom. Och så är kassetten i guld faktiskt. Den känns lite mer komplicerat att bevara, bara att den är påklistrad. Jag tänker så här, klister och plast. Den är jättefin. Den är väldigt fin just nu. Men ska vi kolla för symaskinen, Natalia? Ja. Jag tycker den är rolig. Men här har vi kan snappa lite svenska spel. Många har väl koll på Gizmondon. Stora floppen får man väl säga, men som var före sin tid. Men även där uppe har vi sen det första spelet som hamnade i databasen också. Den det kan vi visa. Där. Här har vi River Raid som var det första spelet Lars Wingefors förtecknade in. En barndomsfavorit för honom. Yes. Och här har vi även ett Donkey Kong Country signerat av David Weiss som har varit här i arkivet faktiskt. Och så ser man ju Goldpacken. Goldpack har vi pratat om mycket i tidigare videos. Och Gena Sisters där är väl inte en jättevanlig utgåva att hitta fysisk i den versionen. Är det här ett original Game Boy Micro monter också? Ja. It's so cool. I love it. Det är väl 3 av de här är dummies tror jag. Jag tror bara den där är en riktig, den som har strömsladd till sig. Vad tyckte ni om Game Boy Micron? Jättecool, men vi har pratat lite om den faktiskt. Men jag tycker den är för skärmen är så liten så det går knappt att spela på den. Men jättecool som grej liksom. Den är väldigt söt. Ja. Den är väldigt gullig, Och så sagt, man hade kunnat gått och kolla här. Mycket vi har ju även Zelda och Ocarina of Time 64 där. Super den och Neo Geo. Neo Geo. Ja, det finns mycket. Men vi kan visa symaskinen här, Natalia. Vi stannar aldrig till här riktigt när vi börjar.
Här har vi faktiskt jättefina samlingar och nu är det här. Nu står det lite stegar här. Jag flyttade på dem tidigare men nu... Men här är det lite att man kan kunna kolla lite, för arkivgångarna är ju lite trånga för att vi ska spara plats såklart. Men här har vi lite så att man kan se. Och då har vi några unika samlingar här. Här har vi bland annat väldigt många Sega Mega Drive, inte alla, men Sega Mega Drive Europa. Mycket PC och här är en otrolig hylla. Ja. Här har vi då alltså Emily, Sega Dreamcast. Någon som kollar på den här videon nu lär ju nästan dregla sönder. Här är alltså vad vi tror då. En komplett japansk samling, en komplett europeisk samling och en komplett amerikansk samling. Och ganska intressant att se att i Japan var spelen vita och röda. Håll enhetlighet. I Europa hade de här tjockare boxarna. Och är det de som går sönder så lätt? Går sönder jättelätt. Och antagligen tjock bruksanvisning där att fodralen blir tjockare och väldigt ömtåliga. Jag tror det finns väl någon rättstvist att man inte fick ha en röd logga så den blir blå istället. Och sen i USA är mestadels, det är lite 50-50, svart eller vit rygg då. Och man ser ju att det kom överdrivet mer spel i Japan här också. Jag tänkte nu när du sa det här att många där hemma dreglar sönder när de ser det här och jag tänker att många som ser den här videon kanske tänker att när får jag komma till arkivet? Jag får ju vara här idag. Men det kan jag säga, det är jättemånga som vill besöka oss och det tycker vi är jättekul. Vi hade också velat bara komma hit om vi inte jobbar. Jag tänker mig jag hade varit här för jag hade nog klättrat på de här hyllorna. Jag satt och knackade med kameran. Men det är jättekul att många vill komma hit och vi försöker bjuda in så mycket som möjligt. Vi har en hemsida, vi har sociala medier där vi lägger upp videos och postar om vad som händer i det här arkivet. Men vi prioriterar ju besök som handlar om att främja spelkulturen, spelhistorien och spelbranschen. Skulle vi vilja ta hit, skulle alla som vill besöka oss, skulle vi inte göra något annat än att bara, det skulle antagligen ha en lång kö här utanför. Förståeligt. Vi har funderat på att kanske ha öppet hus någon dag sådär, men det är ingenting vi har bestämt än. Men har man en förfrågan, kollar du på det här och skriver en bok eller skriver ett skolarbete eller ska forska om någonting, gå in på vår hemsida så har ni kontaktuppgifter där och då kommer du i huvudsak kontakt med mig och Natalia så försöker vi såklart hjälpa till så bra men vi kan. Annars är ju arkivet stängt för allmänheten så att säga på det sättet. Det är på inbokad tid och man måste höra av sig så förbereder vi så gott vi kan det som du som forskare eller vad du vem det är. Och på sikt vill vi gärna kanske också kunna hjälpa. Så att museum ska ha en utställning. Kanske de behöver låna objekt från oss. Men det är sånt vi kommer till lite framöver. Just det. Men det var den hyllan. Nu måste jag börja gå på. Vi skulle till symaskinen men det går inte så bra. Här Famicom-samlingen. En version av varje Famicom-spel. Wow. Helt otroligt. Också inplastat just nu då, men det ska tas av. Det har påbörjats lite här faktiskt. Men det är så charmigt de här första spelen som verkligen är. Ja, jag såg dem. De är ju lika stora som kassetten själv. Jättegulliga. Så det här är de första som släpptes alltså? Det vågar jag inte, men jag tror det. Det var någon tidigare Mikael, va? De här. Häftiga. Och det finns massa coola grejer som här kulsprutan, jag gillar ju den där. Top Rider. Upplösbara motorcykeln. Som jag alltid brukar poängtera, det där är ju ett barn som sitter på motorcykel så den är ju ganska liten. Alltså. Och här har du så här Whack-A-Mole. Det är så smart grej med Whack-A-Mole. Kul! Man undrar hur snabbt man tröttnar på den här egentligen. Men det var kul i 10 minuter. Jag undrar också hur bra kvaliteten, alltså hur bra den håller. Sen har vi även samma sak där, upplösningsbar punching bag. Så du står och slår på. Som en boxningspåse. Och gud, här fick det verkligen plats i en hylla. Ja, det är några hål där nere. Ja. Men wow. Fast det är inte alla spel. Det här är långt från alla. Det här är ju PAL-släppen på PlayStation. Och de höll ju en enhetlighet med verkligen svart bakgrund med samma typsnitt på texten. Otroligt många spel till PlayStation. Så har vi ett av våra större objekt, Adam. ColecoVision. Okay. Nästan som man skulle tro att våra hyllor är skapta efter den, för den får plats på millimetern. Alltså kan ni förstå att köpa den IRL? Nej, man kan nog inte förstå det. Nej, alltså komma hem med den liksom. Skrivare, tangentbord, dator. Familjen är så nöjda där och på bild. Älskart. Ja. Det var något jag märkte vanligt just på 70-80-talet. Det ska alltid vara en familj, eller alltid ska det inte vara, men ofta var det en glad familj. Men det är ju mycket kring Nessen också, tänker jag. Jo, men det är det faktiskt. Men nu Natalia, symaskinen. Den ligger lite tråkigt kanske där nere. Så vi får liksom... Men du gillar att sy, Emelie, så att det kanske är något... En Jaguar Gameboy symaskin alltså. Jaguar är ju ett bra symaskinsmärke liksom. Men då gick de ihop med men liksom varför? Ja, anledningen var ju att mikrochippen var ju ganska en dyr liksom. Ja, tack så mycket David. Du kan visa den precis. Men vad heter det?
för att utnyttja teknik folk redan kanske hade hemma så tänkte man, vet ni vad, då kan vi göra alla stygnen och lite roliga saker i de här. Så man kopplar den via en sladd här någonstans. Precis, där finns, jag tror man precis, där har vi Game Boy Connector-sladden. Så då har du speciella cards med mönster och då kan du sy där. Så det var ganska nytt och väldigt tidigt för att just få lite roligare som mönster liksom. Till. Och så finns det en variant som inte vi har, inte än, som har också en brodyr, alltså en broderingsarm som man kan brodera. Också, ja. Så det är väldigt coolt. Och som sagt, det skulle vara jätteroligt att sy någonting med den, bara veta att den är sydd. Men vi har dessvärre inte spelen, va? Så det är något vi borde införskaffa. Jag tror de är ganska svåra att hitta. Ganska. Men vi har mycket här som är ganska svåra att hitta. Men en grej som är lite rolig tycker jag. Där har vi Famicom. Jättefin stor samling. Men bakom dig har vi SG-1000 som släpptes på samma dag. Just det. Och biblioteket, det är ju så här mycket. Det är inte lika, så det blev inte lika populärt. Segas första som du sa släpptes samma dag som Famicom. Men jag lever väldigt mycket i skuggan. Ja, vi har ju varit inne och kikat lite i databasen. Jag har ju lagt in ett spel och så. Men som sagt, ni kan ju då internt här söka upp spel också. Ja. Hur ofta gör ni det? Ja, dagligen skulle jag säga. Men vi kan börja med att visa att skulle jag vilja veta vad vi har i Metroid-väg så kan jag liksom kan jag skriva Metroid. Oj, nej, det vart du söker på mat här. Ja, det är jag faktiskt. Metroid kan vi söka på. Boom. Och då får vi upp här att vi ser, det är svårt att se i kameran kanske, men 56 hits får vi. Och vi har ni fotar ju allting också. Ja, så vi kan ju till exempel, om vi ska trycka på media-knappen här också, vart har vi den? Där. Ja, då ska vi se. Då dyker det upp här. Nu har vi Metro Prime Trilogy, nu är det lite segt för att ladda. Du ser, där. Där kommer den, ja. Och vi skulle vilja se något annat här, Metroid Other M. Så kommer det upp här alldeles strax, hoppas vi. Där. Snyggt. Så då har vi bilder på, och det underlättar ju otroligt mycket för Thomas framförallt som är inköpare för att kolla vilka varianter vi har. Och då har vi även kort på både fram- och baksida här. Men Emelie, finns det något du vill söka? Men jag tänker vi måste ju testa systemet här lite och se om det är så bra som ni säger. Ja, det kan vi göra. Nej, men också se just det här kring unika objekt. Jag gillar ju lite Barbie-spel. Jag har ju en liten Barbie-spelsamling. Men det finns ju ett spel till 3DS, är det, va? Ja, precis. Som är väldigt ovanligt. Har ni det? Ja, vi kollar. Har ni det? Vi skriver Barbie. Ja. Hur många träffar tror vi får? För gissa lite. Antal även du gissa. Oj, ja det är... Ganska mycket. Jag gissar från 32. Jag säger som Mikael säger. Nej, jag skulle nog gissa mer närmare 100. Men 41 det var mycket mindre än vad jag trodde. Nu är det kanske inte optimalt att jobba här i laptop-mode. Jag borde egentligen zoomat ut. Men här ser vi alla Barbie-spel vi har då. Ja. Mycket horses ser man. Det är mycket häst och Barbie. Och jag vet faktiskt vilket spel du menar. Du menar det här Barbie, vad heter det? Pumps and Glams, eller vad heter det? Den tror jag det. Nej, det borde du inte ha bild. Nej, precis, den ska inte ha bild faktiskt. Nähä. Men jag kan se, vi kan börja med att jag hittar den här, vi ska se. Men hade du också kunnat sortera här nu på konsol, alltså format? Så. Ja, det hade vi också kunnat, ja, precis. Men där är den nog, skulle jag tro att det är den där. Nintendo. Room and Glam, ja. Det borde, nej det är Game, nej, ska vi se. Jo, men det är den. Borde det vara. Nintendo 3DS där. Ja, precis. Var ser du där? Där. MTS. Ja, där, precis. Och då är det gång 16. Gång 16. Hylla 6. Nej. Ja, precis. Hylla kan man säga. Och shelf 3. Okay, kommer du ihåg det? 16, 6, 3. 16. Och så här gör du. För att se. Man nu? Du ska bara göra med din hand lite så här. Lite framför den. Här har vi ju 16. Ja, det är min hjärna som Då tar vi dit dem här då. Du kanske Emelie kommer behöva en steg också. Om det är 3:an så kan det nog Emelie. Faktiskt. Oj då. Jag behöver ju inte steg då. Men vi andra behöver det. Och jag tycker tiden står stilla bara man kollar på det här tycker jag när hyllorna rör sig. Nu får jag att du köra in den här dagen så jag inte mosar något här på vägen. Det ska väl inte göra. Vad sa vi nu Emelie? Kommer du ihåg? Nej, 16, 3. Nej. 16, 6. Precis, 16, 6, 3. Och det är faktiskt en samling vi kan byta plats. Det är faktiskt en samling vi la in av bara några dagar sedan. Var det faktiskt. Och det är den här jag nämnde förut. 6. Amerikanska 3DS-samlingen.
Och så går vi upp till 3:an. Men här måste jag ju leta. Och då har vi faktiskt arkivstudenter som är här och hjälper oss och även lär sig arkivarbete. Och de ställde väl i bokstavsordning tror jag faktiskt. Kolla! Där har den, precis. Ett av de ovanligaste spelen till Nintendo 3DS. Varför? För att det hade redan kommit till Nintendo DS och Wii. Och sen släppte de det till 3DS också. Och jag tror bara det kom i typ Kanada. Och det är just den amerikanska utgåvan som är ovanlig. Okay. Och vad folk tror så släpptes den inte i USA utan bara i Kanada av någon anledning. Och att den såldes så dåligt i början så den drogs tillbaks ganska omgående. Så att det är väldigt få som har liksom kommit ut till allmänheten då. Vad kostar den? Nej. Ja, men jag tror det är 30-50 000 för den. Eller 30 kanske. Det är ganska stort spann där, 35 ja, men jag alltid skjuter från magen, men någonstans. Skjuter från magen? Den var ny. Den kan vara från höften. Men, men innan kan vi säga att vi hade databasen, så Mikael som filmar här, innan vi hade databasen så var det Mikael. Vad gjorde ni då? Eftersom Mikael den som har varit mest ute i samlingen så liksom var väldigt bra minne också, så att hon har väldigt bra koll på var sakerna stod. Vi får också skryta lite på Mikaels håll här. Mikael har ju vunnit Super Mario Bros SM. Jag glömmer alltid bort 5 gånger va? Jag brukar säga 4 men jag har lämnat det 5 gånger. Och du och jag möttes ju i finalen Mikael senast faktiskt. Så Mikael det var väldigt spännande. Ja, det var. Du hade ju faktiskt en utställning med arkivet på Retro Gathering. Ja, just det. Kan det ha varit 2 år sedan höftar jag något sånt. Och då ställde vi ut Sega SG1000 där bland annat. Så det var kul. Det var väldigt kul. Ja, det var väldigt kul. Vi har varit runt lite och gjort lite utställningar här och var och på mässor och vi känner väl och klämmer oss fram lite med mycket och vi nätverkar ju väldigt mycket. Framförallt tänker vi mycket att vi kan inte göra allt, men gemensamt med andra kan vi göra väldigt mycket. Och där är det bra att vi är ganska unika med att ha de fysiska spelen. Någon annan kanske fokuserar på andra saker och då kan vi komplettera varandra. Precis, vi kan bevara mer tillsammans liksom. Och även att vi gör det här från grunden. Finns ingen annan riktigt som har gjort det vi gör. Så att det är jättebra att vi kanske kan få lite tips och tricks. Och vi kan även förhoppningsvis hjälpa andra som ska göra något liknande. Skulle någon annan nu någonstans i världen skapa ett liknande arkiv så skulle jag rekommendera dem att höra av sig till oss. För då kan vi ge väldigt många bra råd på vägen. Jag har haft lite trial and error. Ja, men lite så. Och vi har väl verkligen tänkt många varv innan vi beslutar oss för någonting. För att speciellt det här med iterationsarbetet med att lägga in någonting i databasen. Kommer vi på någonting när vi har gjort 20 000 objekt. Oj, varför gjorde vi inte det här? Då är det liksom lite för sent. Eller att vi gör alldeles för mycket också. För att det handlar ju också om tid och vi vill ju kunna göra saker i någorlunda bra takt. Så det handlar ju lika mycket om vad vi väljer att ha som att det vi väljer att inte ha. Så vi måste konstant ifrågasätta oss. Liksom, är det här bara någonting jag tycker är roligt och bra att ha eller finns det faktiskt ett syfte? Och där har vi landat i det. Databasen är för att vi ska hitta objekten och veta att vi har objekten. Från början tänkte jag men vi borde lägga in vilken tillverkare det är, vilket år kom det. Så här, men den informationen finns ju. Den hade jag kunnat googlat på en dator. Man kan ju lägga in all text som står på baksidan. Det finns ju ingen stopp. Och på sikt kanske sånt kommer in, men det är inte alls viktigt. Men inte nu, nej precis. Och där kanske vi kan samarbeta med andra som har någon bra databas med det redan. Så att, men ni har ju verkligen en spännande resa bakom er, men också en spännande resa framåt. Ja, verkligen. Och det är en evig resa. Så att vi hoppas och tror att det här är någonting som har, jag tycker redan nu att det har ett stor potential, men det kan bli något riktigt stort för dels spelvärlden och även sätta Sverige på kartan. Jag brukar jämföra sen med Norge har sitt fröarkiv som de flesta känner till. Jag har alltid hört talas om det sedan jag var liten. Och jag vill ju tänka att Sverige är kända för att ha ett spelarkiv här i Karlstad som främjar spelkulturen. Så att, vi får nämna också att vi har faktiskt haft Parisa och kulturminister på besök. Så vi har haft en del finare besök. Men också. Även spelutvecklare. Vi har haft, alltså frågor kan verkligen vara till, alltså från stora politiker. Det kan vara industri. Man måste tänka att det var någon som var här och testade på konsolen och spel. Vad tänker jag på då? Jag tänker på Atari 2600 plus. Exakt, ja precis. Sen hade vi en person från Playon som var här. Vi kan nästan, ska vi springa ut? Vi springer ut lite. Ja, vi springer ut igen. Jag tror det här kan bli den längsta Gaminggrannar-videon ever. Nej, men de ville släppa en ny Atari-maskin. De flesta har väl koll på Atari 2600. Just det. De ville släppa en ny Atari 2600 som skulle heta Atari 2600 plus. Som
kom då med lite moderniserad med HDMI och säker ström och allt det här. Och även full bakåtkompatibilitet. Kompatibilitet. Det kommer ju börja. Tunga bara. Så att den ska även kunna ta alla gamla Atari-spel men även ta nytillverkade spel. Ja. Och då kom den ansvariga personen hit. Det var nog 3 eller 4 gånger. Det var många hade gånger. med sig prototyper och vi testade, vi har ju inte alla men vi hade över 400 spel tror jag som testades och såg hur det funkar. Och det var också väldigt tur att vi hade Jukka för den här prototypen var lite svajig i början och där kunde Jukka fixa och laga lite där. Det är också så att vi ett kunde häftigt sätt att kunna nyttja arkiv. Nu har vi tyvärr inte den framme men vi kunde i alla fall vara vi kunde vara behjälpliga med den att ta fram liksom, och även så att nya generationer kan spela. Det är också en form av bevarande. Att, vill man spela gamla Atari-spel, att få tag på en gammal Atari-maskin är inte jättelätt och den ska funka. Ja. Du kommer inte jättelätt kunna koppla in den i en platt-tv om du vill spela på en platt-tv. Nej, men det är ju det tillgänglighetsgöra. Ja. Precis. Och så hade vi ju Kenji Matsubara, VD för SNK just nu då. Även har varit högt uppsatt på Sega och även Koei tidigare. När kommer Miyamoto? Ja, det är, när frågan kommer, vad är vårt drömbesök? Då säger jag, det är ju drömbesöket. Då hade nog också Mikael blivit väldigt glad. Så att, vi får nästan, när vi ändå är här, när vi pratar lite Kenji, vi har ju en komplett Neo-Geo-samling. Ja, jag såg den hyllan, den var ju kaxig också. David påpekade DS-hylla, eller Gameboy-hylla, men för mig är det den här faktiskt. Den här ger mig rysningar nästan varje gång jag ser. Neo Geo AES. Glömmer alltid bort årtalet. Mikael brukar hjälpa mig. 90. Kommer jag alltså då typ några år innan Super Nintendo. Och det är ju en otroligt kraftfull maskin som har hållit bra länge. Ja, kassetterna är ju maffiga. Alltså. Ja, den var väl egentligen tänkt från början. Egentligen var väl mer en uthyrningskonsol för hotell och lite sånt där. Men så kom det ett sug för att folk ville ha den. Ja. Och spelen var ju superdyra. Och verkligen en Rolls-Royce-konsol. Men här är en komplett samling av alla spelen. Men alltså de håller ju så bra än idag. Jag tycker Metal Slug, det ser ut som att det hade kunnat släpps nu och det är så. Och det är kul att vi 3 står här för vi 3 håller ju det här spelet otroligt. Det är ett av våra. Har ni inte spelat det här så är det en läxa att göra. Vi kan snabbt säga det är en versus shooter, varsin del och så skjuter man över saker de andra. Underbara ljudeffekter, det här barna ploppande. Älskar det ju också, barna har spelat väldigt mycket. Ja, det är helt, karaktärerna är helt underbara. Jag skulle säga 10 av 10. 10 av 10. Topp 10, 100 eller vad ska jag säga. Sen är det ju ändå många som gillar LucasArts. Jag har inte spelat jättemycket LucasArts själv ska jag säga. Jag har spelat mycket av de här tidigare titlarna. Jag kan inte säga att jag har spelat så mycket av Star Wars-spelen. Men det börjar ju där uppifrån. Sen är det ju Monkey Island och det är Manic Mansion och Indiana Jones. Och då kan man också se lite intressant här exempel på, man ser om det var många Monkey Island vi har. Men kollar man noga här så ser man den Amiga-utgåvan, Atari ST, IBM, Macintosh, IBM AT. Så att den här samlaren var verkligen hardcore. Det finns jättefina. Kan du ta fram, vilken är det? Jag tycker den där, det digger jättefin, den koreanska där. Jag tycker om liksom formfaktorn, den här lite avlånga och den är precis, vad heter hologram? Nej. Ja, det är lagom mängd. Man blir nyfiken att veta mer. Ja, man blir. Ja, den är otrolig. Så att det finns, jag brukar också fråga, har ni IT? Brukar man vara fråga. Ja. Det spelet som fick väl stämpeln att det var dens fel att hela spelindustrin kraschade där på 70-talet. Eller sent, eller tidigt 80. 83 var videospelskraschen i USA. Och då var det främst USA då egentligen. Det här spelet massproducerades ju. Det var väl typ fler exemplar än vad det fanns konsoler. Och den ökända historien med att begravdes ute i öknen. Ja. Då ska man ju säga att E.T. sålde förhållandevis bra om man jämför med de bäst säljande spelen. Men det är precis som du säger att de gjorde för många kopior av spelet. Så det blev alldeles för mycket osålt. De slängde även Pac-Man och sånt i överskottslager i New Mexico. Ja hörni, det känns som att vi har kunnat gått runt här i flera timmar. Vi har egentligen bara skrapat lite på ytan känns det som. Men wow, vilket ställe. Vi kanske får komma tillbaks och filma. Vi kanske får komma tillbaka. Precis. Men för tydliga, det är inte bara tv-spel, det är även PC och dataspel. Precis. Och vi har massa även, det har vi inte kollat på, men vi har massa datorer och Amiga. Så återigen, vi har bara skrapat. faktiskt.
Ja, men tusen tack för rundvandringen och att framförallt jag fick kika runt här och alla ni där hemma har fått en inblick i arkivet och det fantastiska arbetet som sker här varenda dag i Karlstad. Och som sagt, vill ni veta mer, gå in på vår hemsida. Vi finns även på sociala medier om man vill hänga med oss lite vad som händer. Och kanske har man något man kanske är intresserad av att sälja eller donera, så går det att få fråga det också. Ja, för det brukar vara många som, främst donera brukar många vilja ha sugna på när de har varit här. Och nu kan vi ju se allting i databasen. Så att vi vill ju inte ha något vi redan har. Den en av varje. Ja, men tusen tack alla ni som har tittat. Gilla gärna videon, prenumerera gärna på oss, så fortsätter vi kanske besöka arkivet här. Ja. Vill du testa något nu i slutet eller med hyllorna? Jo, men du sa ju något att jag frågar ju lite där, har ni inte råkat klämt någon i någon gång här att man går och liksom skjuter på de här hyllorna? Men det är någon sensorer i. Det finns sensorer och även om det är motstånd så stannar så att det är safe. Så jag tänker vi får ju testa det. Ja, det kan vi. Ja. Men vi säger hej då. Hej då!